Hur har ni haft under covid? Ja, det var ganska jobbigt. Det var ganska jobbigt, men samtidigt inte superjobbigt. Liksom, det var så himla farligt var det inte. Det värsta skulle jag nog säga, det var alla de som dog. Och det är så hemskt man tänker på det. Jag tänker, till exempel Adam Alsing. Eller hur? Och sen kommer jag inte på honom mer. Så hemskt var det kanske inte. Men vad heter det? Men sen så tänker jag också på, det var inte bara de som dog, utan det var, en del har ju också fått liksom långtidscovid. De har liksom, än idag liksom, känner de liksom, ja, men effekterna av covid liksom. Och det är också fruktansvärt. Med handen på hjärtat, många av dem var ganska gnälliga redan innan. Och ja. Så det är inte så att jag inte tror på dem, för det gör jag. Min bror har det. Men liksom, det var aldrig något go i dem. Det var inte det.